En vecka går fort, imorgon är det dags för oss att flyga hem till Sverige igen. Och här kommer ytterligare en teaser på vår underbara vecka här i Cypern. Teasern innehåller ett intro och tre intervjuer. Den långa versionen kommer att komma ut på söndag kväll. Hej och välkommen till Larnaca och Cypern. Uppsala Studenters IF har varit här på Herodotu Tennis Academy i en vecka för att träna, men också för att spela en tävling, en Tennis Europe-tävling för spelare under 16 år. Det har varit 7 spelare från Uppsala Studenters som har deltagit, 4 killar och 3 tjejer. Och den här filmen visar lite hur akademin ser ut och hur det har gått för våra spelare från Uppsala. Jag hörde att ni körde fysträning på stranden häromdagen. Kan du berätta lite om det? Ja, vi körde lite stafett, lite allt möjligt. Stafett när man skulle bära folk. Körde vi tävlingar när man skulle gräva gropar och bygga sandslott. Lite allt möjligt. Ja, så jag hörde också att ni var inne en dag i Larnaca. Vad gjorde ni där? Vi åt på KFC. Och så shoppade lite sportgrejer. Sen åkte vi tillbaks. Köpte du några sportgrejer? Ja. Det tror jag. Ja. Eller? Vad köpte du för någonting då? Jag köpte sport. Jag köpte sandaler. Tack så mycket. Kan du berätta lite hur det ser ut här på Herodotu Tennis Academy? Ja, de har 5 tennisbanor. Fullstora, 2 minitennisbanor för de yngre och om man vill bara ha kul där. Så har de 2 beachvolleybollbanor, ett gym vid minitennisbanorna, 3 bollväggar, en restaurang. Det var det. Jag har hört att ni har varit med på fysträningen här och kört med Dennis som är akademins fystränare. Kan du berätta lite om fysträningen, vad ni gjorde? Vi körde mycket hopprep, för mycket spänst, mycket löpning och lite styrketräning för överkropp. Tack så mycket. Du hade en väldigt tuff första omgång. Kan du berätta mer om matchen? Jag mötte en tjej från Vitryssland. Hon var 7:e sidad och jag hade svårt att anpassa mig till matchen då. Jag spelade långt under min förmåga att spela, så jag spelar väldigt mycket sämre, men jag kan spela bättre. Så det var svårt att anpassa sig till vinden, jag var inte van med vinden och sånt. När du kommer hem till Sverige igen, vad har du lärt dig och vad ska du träna på? Jag tycker att jag har lärt mig mycket, alltså under den här resan har jag lärt mig att köra mer fys, för att det kommer hjälpa till mycket och det är vilket jag verkligen behöver. Och sen så kommer jag att, alltså matcherna måste jag nog inte vara lika tjurig och alltså inte prata så mycket.